På 1950-talet så tyckte Estée Lauder att det var synd att kvinnor inte hade råd att använda parfym så ofta. På den tiden så användes parfym bara vid speciella tillfällen. Och för att ändra på det här så introducerade hon Youth Dew. En badolja som kostade $8 och som kunde användas som en parfym. Och badoljan älskades av kvinnor. Istället för att använda fransk dyr parfym någon gång vid speciella tillfällen så användes nu hela flaskor badolja flera gånger i veckan. Första året, alltså 1953, med den här badoljan så såldes det 50 000 flaskor och det blev faktiskt en vändpunkt för företaget. 3 år senare så var 80% av försäljningen bara från den här badoljan. Och 1984 så såldes över 150 miljoner flaskor badolja. När Estée Lauder skulle förklara sin succé så sa hon: I have never worked a day in my life without selling. If I believe in something, I sell it and I sell it hard. Och hon var ganska klurig som säljare. När hon inte fick Galeri Lafayette i Paris att ta in badoljan i sortimentet så råkade hon spilla den på golvet där en grupp kvinnor stod. De älskar den här doften och bad Galeri Lafayette att ta in badoljan i sortimentet i alla fall. Den här kvinnan introducerade också hela det här begreppet med gratis gåva med köp. Och det har ju nästan blivit standard i skönhetsindustrin idag. Estée Lauder behövde ta risker för hennes företag hade stora problem under 1950-talet. Men hon gjorde inte någonting helt nytt utan en till synes ganska liten förändring som fick stora positiva konsekvenser. Hon gjorde alltså badolja av parfym. Och det blev något enastående av en ganska liten förändring. Något anmärkningsvärt. Vi har lite annorlunda utmaningar idag. Kvinnor på 1950-talet de hade inte så många valmöjligheter vilket Estée Lauder gav dem och tjänade pengar på. Idag så har kunder fler valmöjligheter än någonsin, men betydligt mindre tid. Och då krävs det en hel del av oss för att få potentiella kunder att uppmärksamma oss. Handen på hjärtat så har väl ändå budskapet låga priser byggt vår näthandel hittills. Det är lätt att förstå både som koncept och som budskap. Under 6 år så har Nordic E-commerce Knowledge testshoppat många av era sajter. Vi testshoppar ju 100 sajter varje år på ungefär 400 mätpunkter. Så vi har fått en ganska bra bild av hur skandinaviska nätbutiker presterar. Under de här åren så har ni blivit bättre på mycket som ni kan se här på bilden. Men de här punkterna som ni har förbättrat, räcker de för snart 20-åriga sajter på nätet som tar emot ännu mer konkurrens från andra länder? Hur ska vi agera när det till exempel blir ett frihandelsavtal med USA och flera kommer att handla därifrån? Låt oss titta på vad ordet remarkable betyder. Det betyder alltså anmärkningsvärt, någonting som är värt att lägga märke till, någonting som är påtagligt. Om vi gör någonting som är anmärkningsvärt så visar vi vad som är viktigt för oss, vad vi har för ambitioner och åt vilket håll vi vill leda våra kunder. För fokus på låga priser brukar betyda fungerande sajter med medelmåttigt utbud och en medelmåttig service. Och det har ju räckt för att nå den stora massan. Men vad är nackdelen med att bara prata till den stora massan? Jo, de är ganska bra på att ignorera oss. Men tänk om vi skulle fokusera på nördarna eller de som skulle kunna bli lite smått fixerade vid det vi säljer. För när vi får deras uppmärksamhet och de lyssnar så kanske de pratar till den stora massan åt oss. Och vi pratar inte om att man ska bygga nya Apple utan vi tror att det finns detaljer på sajten som kan göra väldigt mycket för att öka köpupplevelsen. Som returupplevelsen till exempel. Förra året så pratade vi om returer på den här scenen också och om hur obekväm den här processen fortfarande är för kunderna. Vi pushade då för att skicka för ifyllda returfraktsedlar i paketen oavsett om kunden ska betala returfrakten eller om nätbutiken gör det. Det gör det så mycket enklare för kunden att slippa tänka på vilken returfrakt man ska köpa hos utlämning istället. Och det har blivit lite bättre sedan förra året. Men vi vill verkligen uppmana alla e-handlare att testshoppa sin egen sajt och returnera också
och testa det. För att vi märker att tyvärr brister det turupplevelsen på flera punkter. Vi har upplevt att man får fel information, man får olika information från olika kanaler, pengarna återbetalas inte som de ska, returfraktsedlar skickas inte ut som lovat och så vidare. Och vi vill betona här att vi inte är ute efter att returer ska vara gratis, utan vi tror att ni behöver göra det enklare för kunden tills ombuden blir bättre. Vi har skrivit ett kapitel om det här i vår Mr. E-shopper-bok som ni kan läsa mer om, och den finns att ta här i lokalen. Men de e-handlare som gör någonting extra för att förbättra just returupplevelsen, de kommer att sticka ut. Och förra året så pratade vi också om säljargument på sajten på första sidan. Och i år så kikade jag lite extra på de argument som har med byten, ångerrätt, öppet köp och retur att göra. Och för oss nu som är i branschen så vet ju vi vad de här olika termerna betyder och vad skillnaderna är mellan dem. Men det betyder inte att kunden gör det. Olika butiker använder olika benämningar och det kan bli förvirrande. Och av de som nämnde såna här termer i argumenten på första sidan låg fördelningen så här. Och man ser att, där att man använder alltså olika termer. Så tillsammans är det alltså nästan hälften av de testade nätbutikerna som använder någon form av returrätt som argument på första sidan, men man ger det då olika namn. Om man nu vill använda retur som ett argument på första sidan, vad är det som kunden är intresserad av? Vad ska man skriva där? Jo, hur mycket kostar returen? Hur länge har jag på mig att returnera? Och sen kan det vara relevant om kan man returnera i en fysisk butik då, om det finns någon. Sen kan man ju välja en av de här punkterna att fokusera på, beroende på vad man själv fokuserar på. Men att bara skriva öppet köp som ett argument, det blir lite vagt. Gant gör det här snyggt. De skriver till exempel prova hemma, 30 dagars öppet köp. Och det berättar exakt vad det betyder för kunden, och det betonar också nyttan att kunden kan prova hemma. Eller så har vi komplett.no som helt enkelt skriver fri retur i 45 dagar. Gap.com är ett annat exempel. De gör argumenten supertydliga. Shipping is on us, och så förklarar de vad det innebär. Free returns on all orders. Och man kan klicka också för att läsa mer i detalj. Det är ett enkelt budskap som är lätt att komma ihåg. Och vi tror att det är en del i att renodla sitt budskap, att renodla sina argument. Att ha låga priser, det är ett väldigt enkelt budskap och koncept att arbeta med. Men vi tror att det finns mer på sajten som kan uttryckas lika enkelt och hjälpa er med konverteringen. Vi ser och vi förstår att man tittar mycket på sina konkurrenter. Men det märks lika tydligt när ni har vågat göra någonting helt annorlunda än era konkurrenter. Som en sån sak att man kan se öppettider vid utlämningsstället. Boost gör det snyggt i sin kassa. Det finns olika leveransalternativ. Du kan välja vilket utlämningsställe du vill åka till. Och du ser också vilka öppettider utlämningsstället har. Och ni ser också att det är väldigt få som tillhandahåller den här möjligheten att få den här informationen. Och så har vi Apotea som fokuserar på snabb och smidig leverans. Och det märks också på vad kunderna säger om dem. Inte bara i Apoteas egna kanaler, utan om ni ser där i bilden till vänster så är det en kund som berömmer Apotea på sin egen Facebook-sida. Och när vi jämför med de andra e-handlarnas Facebook-sidor så är det här verkligen anmärkningsvärt att kunderna är så positiva i sina kommentarer. En annan anmärkningsvärd sak, det är kondomeriet.no som har skräddarsytt en garanti för sina kunder. Det är en orgasmgaranti. Lek mer. De har en förlossningsgaranti som innebär att om någonting går fel under graviditeten så kan man få pengarna tillbaka. Och för oss är det jätteroligt att se de här exemplen, för det sticker verkligen ut när man vågar göra någonting som är annorlunda. Ja, vi skulle kunna fortsätta med fler exempel såklart. Men på tal om anmärkningsvärda kundupplevelser så har det hänt mycket på ett år när det gäller vilka som har fått högst poäng i Mystery E-shopper. Två priser som kommer delas ut under kvällens award. Det är ju baserade på Mystery E-shopper-mätningen då. Customer Experience of the Year som går till den som fått högst poäng på hela mätningen. Och Customer Service of the Year som går till den som fått högst poäng på just kundservice-delen som är ungefär hälften av mätningen. Och förra året så låg CDON, Coolstuff och Sportamore i topp för Customer Experience of the Year. Men i år så är det tre andra som har tagit täten.
Nelly, Lindex och Claes Olsson. När det gäller priset för Customer Service of the Year så låg Sportamore, Komplett och Ellos i topp förra året. I år har de bytts ut av Staples, Claes Olsson och Design Online. Så även här har det hänt en del. Vad är det då som gör att det har förändrats så mycket på ett år? Ja, först och främst så ska man komma ihåg att det är väldigt trångt i toppen. Vi pratar alltså om tiondelars poäng mellan dem. Sen så har vissa sajter gjorts om från förra året, vilket kan påverka resultaten. Det är också så att vi ser att traditionella aktörer som kommer från offline-handeln har blivit bättre på online och ger då en större konkurrens däremellan. Men vi ska också tänka på att alla de här butikerna som vi shoppar är långt ifrån maxpoängen som är 100. Vinnaren i år fick 69 poäng, så det finns alltså drygt 30 poäng till att ta. I USA så har Nordstrom högst poäng med 86,75 poäng, så det är alltså en bit kvar för oss där att knapra in på. Men mer om priserna ikväll. Hur kan vi då bli mer anmärkningsvärda? Om vi tittar på de som har lyckats i e-handelsvärlden, hur är de anmärkningsvärda? Ja, vi har summerat det här i 7 punkter. Nummer 1. Ha en känsla av brådska. Det finns en risk att halvdana eller fega satsningar inte kommer fungera. Tänk på Klarna Checkout. Det var många som sa att den lanserades alldeles för fort. Men de gjorde helt rätt när de tänkte nytt. De satsade och sen genomförde de. Nummer 2. Det som är anmärkningsvärt för oss behöver inte vara anmärkningsvärt för kunden. Tycker kunden att det är värt att lägga märke till er och ännu bättre berätta om er för andra? Ja, se på Apotea igen. De har lagt enorma resurser på att vara flexibel i sin leverans. Och deras Facebook-sida som vi såg tidigare här då, med kundkommentarer, talar i sitt tydliga språk. De sticker ut på ett sätt som gör att kunden vill prata om det. Nummer 3. Att få uppmärksamhet är inte detsamma som att vara enastående eller anmärkningsvärd. Det är lätt att chockera men svårt att åstadkomma något beständigt. Vi har många gånger pratat om Zappos och att de kan prata i 10 timmar i kundtjänsten med sina kunder. Men det Zappos har visat är att deras koncept Delivering Happiness går att bygga en business på. De skriver ju både böcker och säljer föreläsningar i ämnet. Nummer 4. Att vara anmärkningsvärd innebär att vara vid frontlinjen. Störst, snabbast, långsammast, enklast, svårast, billigast, dyrast. Vilken frontlinje du väljer är inte alltid det viktigaste, utan att du finns där. Amazon är ett bra exempel på det här. De bygger ju det mesta på att vara billigast, men ibland så toppar de med att göra någonting helt annorlunda. Till exempel då deras investering i drönare. Det var så nytt att folk trodde att det var ett aprilskämt när de släppte den nyheten. Men det visade verkligen vilka ambitioner de har och vart de är på väg. Nummer 5. Inte alla kommer att uppskatta dina ansträngningar att vara anmärkningsvärd, men vad spelar det för roll egentligen? Ditt mål är ju inte att göra alla nöjda, utan ditt mål är att attrahera människor som vill berätta om dig, som vill köpa produkter av dig eller som vill arbeta hos dig. Titta på Everlane till exempel. De valde att stänga ner sin sajt under Black Friday för att visa att de inte tycker om överkonsumtion. Eller vi kan ta Airbnb som alla älskar att hata eller älskar att älska. Nummer 6. Det är ingen idé att vara anmärkningsvärd inom ett område som ingen bryr sig om. Däremot, tänk på att det är bättre att ha några få, väldigt fokuserade människor som bryr sig om vad du gör än tusentals människor som bara är lite intresserade. Garden Glory säljer inte sina trädgårdsslangar till den stora massan, men till de få som är beredda att lägga mycket pengar på en snygg trädgårdsslang. Det som är anmärkningsvärt nu blir snart normalt. Det gäller att hela tiden fortsätta att investera och förnya sig själv. De kunder som bryr sig vill ju att du fortsätter visa dem vad som gäller i framtiden. Så därför behöver man odla en kultur att ständigt utveckla sig mot högre mål. Klarna stannade inte vid fakturalösning. Amazon stannade inte vid Amazon Prime. Ja, och så vidare och så vidare. Sara, vi var ju i Barcelona för ett par år sedan och hade en föreläsning där om nordisk e-handel. Och där berättade vi om hur nordiska e-handlare bygger sina butiker på sortiment, pris och hög servicegrad. Ja, och när vi avslutade presentationen så kom grundare fram till riktigt häftiga e-handelsbutiker och ställde en och samma fråga. Och det var, vad hände med grundarna till Let's Buy It, Boxman och Bo.com? Vi hör aldrig om dem längre. Vad tog de vägen? Det var tack vare dem som jag startade e-handel. Men vi hör inte om dem längre.
Ja, och det här visade oss då att vi i Skandinavien har blivit ihågkomna för att vi har varit anmärkningsvärda. Och då kanske det är en ingrediens till att klara av den globala konkurrensen. I alla fall så kommer vi bli ihågkomna och skaffa oss många fans. Vi har samlat talare idag som har gjort små anmärkningsvärda saker och stora anmärkningsvärda saker för att uppmuntra dig att göra någonting extra för dina kunder. Jag, Sara Wittbom. Och jag, Louise Ahokas. Tillsammans med våra kollegor, partners och medarrangörer Klarna och Bring vill hälsa er hjärtligt välkomna till Nordic E-commerce Summit 2016 med temat Do Something Remarkable.